men då egentligen Milkas mathörn. Och ikväll, Jan-Erik, så jag har en liten överraskning om dig. Det är intressant. Du ska få göra den här varma smörgåsen. Vi ska göra en varm smörgås på kallrött lax, hårdkokt ägg och Milkas pikkuveli. Och den så ska vi steka i stekpannan. Att vi kommer inte att använda något annat än en stekpanna. Vi kommer inte att använda något ugn idag till den här förrätten. Tror du jag klarar det här nu som lekman sådär bara då? Ja, nu jag hoppas det. Här har vi en vaskniv. Mm. Men tyvärr så har jag inte något plåster. Ja, just så den där ska jag vara försiktig med. Det är dina, det är dina fingrar. Ja. Du förberar med det här då att du skär bort kanten av den här formbröd. Du okay. får skär bort den där. Den här kanten. Mm. Bara sådär. Mm. Ganska stort bröd som du hittar. Ibland tycker jag man hittar bara så ja, små. Ja, den här är restaurangfranska. Ja, det är restaurangfranska. Ja, den är. Ni blir specialbehandlade ifrån bakgrunden. Jo, jo. Den här osten, då skär vi. Kör vi små tärningar. Den är ganska mjuk när den är framme en tid. Det går lättare om man tar det direkt ur kylskåpet kanske. Just men, det här. Ja, men en ost ska ju vara tempererad. Det är sant, jo, i synnerhet när man serverar ost på en ostbricka eller sådär så gärna tar man fram dem lite tidigare. Och där så får du också, jag kan ju skalet. Strimlar. Strimlar. Mm. Jag minns du pratade om det här förra gången, att man skulle hålla knogarna lite sådär, så nu... Du har nog övat där hemsidan. Ja, ser du, det har gått i spillo den här läran din. Ja. Sådär. Mm. Och ägget också. Lite grann olja eller smör i pannan. Jag märkte tidigare ibland, det sätter du båda två, både smör och olja. Man får bättre stekyta om man använder båda. Just så. Sen så får du blanda ihop all den här massan där i den här lilla formen. Mm. Sen ska vi ta ett rått ägg. Det där är för att binda ihop den. Just så, ja. Så då rör vi om i den här. Det var kallrökt forell det där visst. Kallrökt forell och det går bra att använda vilken fisk. Gravad fisk, kokt fisk, stekt fisk. Just så, man får lite olika smak förstås. Och i den här så kan man ju hacka i lite av den här gröna delen av löken. Just så. Eller dill. Sådär. Sen bara brödskivan i stekpannan. I stekpannan. Mm. Rosta den lite lätt. Ja, men det var ju du som skulle göra. Ja, så var det, ja. Precis. Vad gör jag sen då? Den här massan och på. Massan på. Vänder den här. Precis, så du rostar den på ena sidan lite först. Och sen massan på. Massan på smörgåsen. På smörgåsen. Så det täcker helt den här smörgåsen. Hela ytan. Ja. Var det bra sådär? Ja, vi ska göra en till. Jag vill ha också här. Ja, du vill ha en. Ja, precis. Det är ju behändigt att man just då man får gäster för att man, man kan förbereda ganska långt och sen så steker man det bara alldeles. Steker den. Eller så går det också att steka den i ugnen. Ja, det kan man göra, ja. Ja. Precis. Så men att, nu är det roligaste kvar. Jaha. Du vänder den här smörgåsen. Ja, det vet jag inte om jag klarar av. Det går åtminstone inte att vända sådär som de brukar vända pannkakor och mättar. Nej.
ska vi ta en liten färsk örtgrädde, körvel. Här. Den påminner lite om persilja. Ja, i smaken. Ja. Ja. Men ser lite sirligare ut. Ja. Så det är lätt. Enkel kvällsbit eller förrätt. Precis. Det där ska vi prova hemma nu.